Nu ligger vi ute på banan och jag har ett inspel där jag ligger i en lutning. Och det som kan vara bra att tänka på när man ligger i lutning är just att kolla på gridsystemet. Och då kan vi se här att jag kommer stå med bollen ovanför mina fötter, vilket gör att bollen kommer dra sig lite åt vänster. Och som alla vet, då behöver man ju sikta lite mer åt höger. Och det ser man genom att det röda är längst upp och blått är längst ner. Så vi ska testa att slå ett slag här, så får ni se hur bollen reagerar.